Sedan 1950-talet har räddningstjänsten på våra flygplatser ständigt utvecklats för att möta de ökade kraven på flygsäkerhet. Men en kall januarikväll 1970 skulle räddningstjänsten sättas på yttersta prov när en Convair 990 från Spantax havererade precis här bakom och 5 människor miste livet. Det tog hela 4 timmar att hitta haveriplatsen som bara ligger 1400 meter från Arlandasbana 0119. Sedan den här händelsen har räddningstjänsten blivit mycket bättre. Både fordon och utrustning har blivit bättre under alla år. Men framförallt så har våra vapenfria brandmän alltid varit beredda på det värsta. Scandinavian 4234, contact within control 132, decimal 480. Under ett halvt sekel har vapenfria unga män bemannat räddningstjänsten på svenska flygplatser. Att använda vapenvägrare var en snabb och ekonomisk lösning för att möta upp de ökade kraven på en effektiv räddningsinsats. Men alla var inte nöjda med utvecklingen och krigsmakten konstaterade att den ökande andelen vapenfria var ett hot mot systemet. Jag var en av de brandmän som såg till att upprätthålla flygsäkerheten på Sveriges flygplatser. Det här är berättelsen om den vapenfria tjänsten som flygplatsbrandman. Kan vem som helst klara av att döda en annan människa? Det korta svaret är ja. 1920 fanns det endast en provisorisk lag om rätten till att söka vapenfri tjänst och endast sökande med religiösa motiv kunde bli beviljade. Först 5 år senare antogs den första lagen om vapenfri tjänst där även personer med politiska eller etiska motiv kunde söka tjänsten. Under andra världskriget fick den vapenfria endast utföra sin plikt inom militärväsendet. Krigshotet växte under 40-talet och lagen skärptes och nu beviljades inte ansökningar av politiska skäl. Dessutom var lagens formuleringar att sökande skulle ha djup samvetsnöd för att avstå vapen, vilket i sig var ett enkelt sätt att endast bifalla sökandet med religiösa motiv. På 60-talet ändrades skälen för att bli beviljad genom den personliga övertygelsen skulle nu avgöra om den sökande skulle beviljas till vapenfri tjänst. Begreppet vapenfri värnpliktig ändrades också till vapenfri tjänstepliktig. I början av 70-talet var det ganska svårt att få vapenfri tjänst. 2 av 3 ansökningar avslogs. Tjänstetiden ändrades dock från 600 dagar till 540 dagar men var fortfarande längre än militärtjänsten och skulle tolkas som avskräckande. I slutet på 70-talet skulle det bli lättare att få vapenfri tjänst. Det gamla begreppet djup samvetsnöd utgick och den personliga övertygelsen att inte bruka vapen mot någon annan skulle få sin ansökan beviljad, om inga andra skäl skulle tala emot detta. Efter uppmjukningar om lagen 1978 dubblerades ansökningarna och 1979 sökte 3500 personer vapenfri tjänst. Nu beviljades också fler. Cirka 75% fick sin ansökan beviljad. Men fortfarande beviljades religiösa skäl lättare än politiska. Inställningen till värnplikten sjönk under början av 70-talet och den ökande andelen vapenvägrare oroade krigsmakten. Militärpsykologiska institutets chef och ledamoten av vapenfrinämnden Jan Agrell beskrev i sin utredning att vapenfrisökande och vapenvägrare är genomgående passiva, introverta och icke-maskulina och blir ofta retade av kamrater. I början av 1990-talet förenklades ansökningen ytterligare. Nu var det upp till sökanden att redovisa sin övertygelse skriftligen, men varje ansökan kunde prövas med en utredning som komplement i sällsynta fall. 1990 ansökte 2700 personer om vapenfri tjänst och cirka 80% av dessa beviljades. Ett par år senare, 1993, beviljades nästan 100%. Den största tjänstgöringsplatsen för vapenfri tjänst var Luftfartsverket. Andra vanliga tjänstgöringsplatser var Statens räddningsverk, Luftfartsstyrelsen, Televerket, Statens vattenfallsverk och kommuner.
Bromma brandstation byggdes 1950 och redan 1954 bemannades stationen med vapenfria brandmän för första gången. Här skedde även utbildningen för samtliga vapenfria brandmän i Sverige under 50-talet. Men i takt med att antalet flygpassagerare ökade på 60- och 70-talet ökade också behovet av fler vapenfria brandmän och bättre utbildningsplatser. På 70-talet skedde en hel del förändringar och 1976 bildades BRS, Brand- och räddningsskolan, och därmed flyttade utbildningen till Arlanda flygplats. Men mer om utbildningen lite senare i avsnittet. Att räddningstjänsten och katastrofberedskapen på flygplatserna i Sverige inte var beredda på en större flygplanshaveri fick man bittert erfara 1970 när en Convair från Spantax havererade strax utanför bana 0119. En ovanligt kall januarikväll havererade ett större passagerarflygplan från Spantax bara 1400 meter om bana 0119 på Arlanda. Förutsättningarna för räddningsinsatsen var mindre bra. 27 minusgrader. Dessutom kunde militärhelikoptern från F8 Barkarby inte lyfta på grund av det dåliga vädret. Och ambulansen på Löwenströmska sjukhuset saknade kommunikationsradio. Räddningstjänsten och polisen virrade runt i 4 timmar utan att kunna lokalisera haveriplatsen. Till slut fann man flygplanet och påbörjade räddningsinsatsen där 5 människor miste livet. En hel del skulle ändras efter Spantax-olyckan. Bristen på samverkan mellan militär- och civilflyget skulle utredas. Nya brandbilar beställdes som även skulle klara av terrängkörning, för det kan ju faktiskt hända haverier utanför flygplatsen. Mer brandbefäl skulle anställas och specialfordon skulle tas fram. Dessutom byggdes en till brandstation på Arlanda, B-stationen. Men behoven av räddningstjänst på flygplatserna byggde på gammal statistik. På 80-talet var flygplanen säkrare och ett haveri med brand skulle statistiskt sett ske var 12:e år på någon av Sveriges flygplatser. Brandmännen skulle förmodligen aldrig få uppleva det som de var utbildade för. På 90-talet tilldelades majoriteten av de vapenfria till Luftfartsverket. Dessutom hade BRS en hög kvalitet på utbildningen och var en rekryteringsbas för den civila brandkåren. Dessa faktorer var grunden till att man investerade i nya stora utbildningslokaler i Trosta strax bredvid bana 0119 på Arlanda. Själv blev jag kallad till intervju efter min skriftliga vapenfria ansökan. Platsen för intervjun var en smula udda. På ett kontor i Sturegallerian höll samtalet med en psykolog i flera timmar. Här skulle man svara på komplicerade moraliska och etiska ställningstaganden. Och i efterföljande rapport och rekommendation från psykologen var beskedet att jag ej skulle tilldelas vapenfri tjänst. Varför jag ändå fick vapenfri tjänst är en smula oklart. Att jag hade körkort och skaplig fysik hjälpte säkert till. Dessutom fanns det fortfarande ett stort behov av att täcka upp tjänsterna på Sveriges flygplatser. Hösten 1992, eller ungefär 9 månader efter Gottröra-kraschen, ryckte jag in på brand- och räddningsskolan BRS på Arlanda flygplats. Ja, det är jag som begrundar Dana Viking bakom Carl Bildt, men det är en annan historia. Cirka hälften av alla inryckta sökte den vapenfria tjänsten av religiösa skäl, medan vi andra hade bakgrunder från musik, idrott eller helt enkelt inte trivdes i den militära kulturen. Alla inryckta hade körkort som skulle kompletteras med förarbevis för RB90, räddningsbil 90. Den sista veckan avslutades med en rejäl slutövning med en större haveriplats med skademarkörer. Efter utbildningen på brand- och räddningsskolan fick man välja flygplats där resten av tiden på cirka 260 dagar skulle utföras som flygplatsbrandman. Mitt val föll för Bromma flygplats som nu hade återfunnit lite av sin fornstora glans då tyngre trafik började trafikera igen med bland annat flyg till London. Dessvärre var de nya räddningsbilarna RB90 ännu inte levererade från Sala kaross och första tiden körde vi runt i gamla F89 från 70-talet. 2 versioner fanns av denna räddningsbil, FCT, Foam Crash Truck och CCT, Combined Crash Truck, och var några av de modellerna som fanns. Dessa skänktes sedan till baltstaterna. 2 olika versioner fanns av räddningsbil 90, 2- eller 3-axlat utförande med en kapacitet på 6000 respektive 9000 liter vatten. Vattenkanonen på taket från Rosenbauer hade en kapacitet på 10 bar och 4000 liter per minut och styrdes av chauffören med joystick från förarhytten. Dessutom fanns en mindre vattenkanon, monitor, som gav 1000 liter per minut som skulle skydda bilen mot eld och värme.
Förutom automatlarmen på Lintaverken så var det rätt tunt med haverilarm och utryckningar. En del varningslarm skedde utan skarp insats. Dessbättre var Västerorts enda ambulans stationerad här och ibland fick man följa med på nätterna och få erfarenhet av sjukvården. Men i början av december havererade en Piper Malibu här på Fredrikslundsvägen i Bromma där 3 personer miste livet. Jag minns att vi åkte ut till haveriplatsen efter att insatsen hade utförts av den civila brandkåren. Intrycken av kaoset av vridet flygplansaluminium och oidentifierade delar var stark. Vardagarna var annars fyllda med rutiner och övningar. Här ser vi en av övningarna på flygplatsen där vi övade rökdykning med den civila brandkåren i en tunnelöppning vid banänden. På 90-talet fanns det fortfarande kvar rester av det tidiga försvaret av Bromma flygplats, både värn och tunnlar runt om banan, men det mesta av detta är rivet idag. Ibland avbröts rutinerna på olika sätt. Rekognosering av lämpliga pejlingsplatser utfördes runt om i Bromma för att ta reda på havererade flygplan. Dessutom fick vi göra ett studiebesök på den civila ledningscentralen Elefanten i Sollentuna. 1993 var den här maffiga anläggningen aktiv, men vad syftet var med besöket är smula oklart, men ingav en känsla av respekt och stolthet över att vara en del av civilförsvaret. Efter 10 månader var plikten utförd och många blev krigsplacerade inom civilförsvaret som brandmän eller inom kommunerna. Min krigsplacering upphörde ett antal år senare i takt med att totalförsvaret bantades. 2001 fattades ett riksdagsbeslut om civilpliktsystemets upphörande och det fastslog att brand- och räddningsskolan inte skulle tilldelas några civilpliktiga efter 2003. Inga civilpliktiga har utbildats sedan 2008 och räddningstjänsten är idag endast dimensionerad för händelser i fred. Från och med den 19 januari 2024 återaktiverades civilplikten i Sverige med ett syfte att stärka totalförsvaret inom räddningstjänsten och elförsörjningen. Behovet av civilpliktiga kommer alltså öka i framtiden och kan tillföras genom mönstring. Den vapenfria tjänsten är nu en rättighet istället för en avvikelse. Försvara eller döda. Valet är ditt. Som alltid, tack för att du tittar. Nu kan du bli kanalmedlem och ta del av ännu mer innehåll. Här finns både längre klipp och avsnitt endast för dig som är medlem.